Välkomna till en ny vecka. Idag är det inte hemskt mycket som är väldigt nytt, utan det är lite om lokativ och det är lite om korta adjektiv. Och det är ett par prepositioner som styr genitiv. Men det är egentligen ingenting som är helt nytt, utan det är lite repetition det mesta och så lite detaljer som är nya. Och om vi då drar oss till minnes det här med lokativ. Vi sa förra gången att till exempel domje, maskinje eller kino, för att ta ett ord som inte böjs då, eftersom det är franskt lånord. Så kan man ju sätta adjektiv framför. Och om man då sätter ett sånt här adjektiv som ny framför huset, så måste det få en ändelse där. Om, novum, domi. Och om blir det när det är maskulint. Om vi tar en ny bil så blir det novoi maskinje. Och samma sak i neutrum som i maskulinum, novum, novum quinoa, blir det där. Och det här pratade vi om förra veckan. Om man nu vill sätta ett possessivt pronomen framför, så ska det också böjas. Och det är egentligen samma ändelse. Om vi har då moi. Och så vill vi lägga till den här ändelsen om efter moi. Så inträffar ju det då att vi här får någonting som är totalt förbjudet. Vi får ett j och ett å. Och det får ju inte lov att förekomma i ryskan. Ett j före en vokal på det här viset. Utan då måste det skrivas ihop till bokstaven jo på det här sättet. Majom. Novum Domine. Sen då så kan man ju tycka med all rätt att här har vi precis samma situation en gång till i femininum. Ändelsen oj efter ett j, men av någon märklig anledning så blir det inte jo, utan det blir je här. Det blir majej. Och varför det blir så, det kan jag inte förklara. Det är bara, oj, det går inte att skriva accent här, just det. Det bara är att lära sig tyvärr att det blir så här. Majom, novum, domi, men majej, novoj, maskin. Tyvärr. Och sen majom även i neutrum naturligtvis, eftersom maskulinum och neutrum har samma ändelse. Majom novum kino i min nya biograf då. Och vill man ha en annan form, vill man ha din, så blir det ju då tvajom förstås. Och det blir ju tvajej på det här sättet. Så det är bara att byta första bokstaven där. Och samma sak om man vill ha i sin, så blir det ju då med ett S där. I sitt nya hus då. Svajom novum domie. Men svajej novoj maskin i sin nya bil. Så de böjs ju likadant. Men om vi vill ha vår istället, så ligger betoningen på a här, nash. Och då får vi inte lov att skriva å efter sh, utan det är ju det här fallet då. När vi har obetonat å efter sh, så får vi inte skriva det, utan då skriver vi ett j. Men vi uttalar det ö. Så vi uttalar det egentligen som om det vore ett å. Ett å som är obetonat är ö efter betoningen. Så här blir det då nashum. Novum domie. Nashum novum domie. I vårt nya hus. Och i femininum blir det naturligtvis samma effekt. Obetonat å
Efter sjö, så det blir vnaschi, novaj, maschini. Så att de uttalas likadant. Vnaschi, novaj, det blir öj i båda de fallen. Så långt. Om jag nu kopierar det här så vi kan ha kvar det här också. Skriver vi en gång till här. Så. Så vill vi säga i det här nya huset. Då har vi ju det här ordet äte. Och det ska också böjas naturligtvis. Men det är helt regelbundet så det är egentligen inga konstigheter med det. Då blir det vätem, novam, domje och i femininum blir det vätöj, novöj, maskin i den här nya bilen. Och naturligtvis i neutrum så blir det samma som i maskulinum. Vätem, novam, kino. Och detta betyder den här, i det här nya huset, i den här nya bilen. Vi har ju också den där, kommer ni ihåg det ordet? Det heter ju tåt, ta, tå i grundform. Och det är ju jämförbart med ätet, äte och äte. Så att ätet, den här, men tåt, den där. Tåt, ta, tå. Och på samma sätt här då, om vi vill ha i det där nya huset så är det bara att plocka bort ä i de här formerna. Sådär. Så har vi istället i det där nya huset. I den där nya bilen. Och i den där nya biografen. Utan ä i början. Ja. Sen så har vi ju lärt oss en preposition som heter a. A. Och till exempel, och den betyder ju om. Det som på engelska heter about. Och om vi vill säga om min bror. Vi kan säga då vi pratade. Muy gavarili. Abrake. Lokativ på slutet. Efter detta a ska det vara lokativ, eller hur? Om vi vill säga att vi talade om far så är det nämligen så här då att attiets börjar på vokal och den här då får ett extra b om nästa ord börjar på vokal. Så att muy gavarili abbatse, abbatse. Abatse. Och samma sak om vi vill säga till exempel vi talade om detta. Abätam. Abätam. Blir då därför att ätam börjar på vokal. Det blir inget sån här extra b framför ord som börjar på j-vokal. Givå att se till exempel om hans far. Därför att det här ordet givå börjar inte på, det börjar inte på vokal, det börjar på konsonanten j. Så där behövs det då inget b extra. Ja, men inte när det betyder hans, utan det är när det betyder honom. Som man lägger till n-et. Så när det betyder han så lägger man inte till, bara när det betyder honom. Det är den här skillnaden mellan possessivt pronomen som man inte lägger till, medan personligt pronomen lägger man till. Ja. Det är på det. Sen så har vi ju haft prepositionen o som följs av genitiv. Ska man kanske skriva det med latinska bokstäver. Men det finns fler. Och vi har ju faktiskt mellan raderna stött på den här is någonstans i materialet någon gång.
som kräver genitiv, och vi kommer idag att stöta på att, som betyder från, att. Och det finns en hel del prepositioner som kräver genitiv form. När det gäller lokativ så är de väldigt, väldigt få. Men när det gäller genitiv så är de lite fler. Så jag skriver att det betyder, för de är väldigt snarlika den här, ut, fel alfabet, ut ur. Och den betyder bort från. Men väldigt, väldigt ofta så översätter man båda de här med från. Så att det kan vara lätt att blanda ihop de här. Eftersom man på svenska ofta kan säga från i båda funktionerna. Men på ryska så skiljer man när det är ut ur någonting, så att säga inre. Ut ur ett rum av något slag. Och när det är bort från ett föremål. Jag skrev där inom parentes. Sen. Japp. Man säger att det är bort från. Kom presenten ut ur honom eller kom den från hans närhet? Ja, jag vet inte hur det är. Nej, men alltså när det handlar om presenter så kommer de ju normalt sett då från en person. Alltså en person har den med sig, vid sig, hos sig. Och så får man den från personen då. Så att det ska vara att. Ja. Ja. Just. Så. Och sen så hade vi då tidigare några såna här korta adjektiv, eller hur? Vi hade bolin, vi hade rat, vi hade gatov, kanske något mer som jag inte kommer på rak här. Och de här var ju speciella då, för de har ju inte adjektivets normala ändelser. Som ju ska vara uj i maskulinum och aja i femininum. Utan det de har är ju bara a i femininum. Gatova, rada och balna. Och nu har vi då idag ett till sånt här som heter dolrun. Dolrun. Betoning på å. Vilket gör att detta je inte blir i. För det får man inte ha efter rö utan uj då. Dolrun. Dolrun. I femininum heter det daljna med betoning på a. Daljna, daljna. Och detta betyder tvungen, skyldig att göra någonting, tvungen att göra någonting. Men man kan ju också ofta översätta det här med måste. Eftersom det är ju samma sak, om någon är skyldig att göra något så betyder att någon måste göra något. Och i plural så heter det daljny, daljny, med betoning på y på slutet. Daljny, tvungna, skyldiga att göra något. Och sen på slutet bara en liten kommentar när det gäller det här verbet komma åkande, anlända. Här har vi en väldigt ovanlig kombination av bokstäver. Ett z och ett j. Och det skulle vara väldigt svårt att uttala det så som det skrivs. Därför så gör man inte det, utan man uttalar istället ett långt j. Så man uttalar som så att säga två stycken j istället. Och då blir det prijat, prijat, prijat på det sättet. Ett långt ljud. Betoning på a. Och här har vi återigen det här prefixet pri. Som betyder att man kommer fram till en viss plats. Pri, till en viss plats. Och sen har vi då
åka i en lite förvanskad form, kanske man kan säga. Anlända och komma åkande med fordon av något slag. Så, det var så mycket jag hade att säga idag om grammatik. Och lite uttal på slutet. Något ni funderar på? Annars...